ska läsa Gittan gömmer bort sig. Och den är skriven av Pia Lindenbaum. Hjördis kan inte gå på Gittans dagis. Det är fullt och hon får vara hemma med en stor tjej som passar henne. Ibland går Gittan dit och hälsar på. Hon bor ju i samma trapp. Gittan tar hissen. De där små dagbarnen. Barnflickan heter Puma. Hon brukar rita gubbar på Hjördis arm. En gång fick Gittan en myra på sin när hon ville ha det. Hjördis får gärna låna bulle och skrutt. Gittan har ju hinken. Puma säger att den är väldigt fin. Nu ska Puma sätta på diskmaskinen. Hon kan sånt. Det ligger leksaker överallt, men Hjördis springer bara omkring. Gittan stannar helt i köket. Hon kanske kan prata lite med Puma. Puma lagar mat åt barnen. De kan inte stå själva. Puma har musik på datorn och lila naglar idag. Nu verkar det som om dagbarnen ska sova middag. Kanske vill Puma rita lite då. Inte nu tjejer, säger hon. Vi får se sen. Och hon går inte in till småvagnarna. Eller hon, ja. Gittan sitter gärna hos Puma och kollar på när hon läser. Men jag vill hitta på någonting. Hon hittar på att de går in till små ungarna i alla fall. Det luktar varmt i rummet. Gittan snusar försiktigt på en unges hår. Hjördis gör ett lock på sängen. Ni är i fängelset, viskar hon. Då skriker ni för ni vill inte vara där. Fast det gör de inte. De är alldeles sista, de sover ju. Men Hjördis är stark. Hon kan skaka sängen så att ungarna vaknar. Kanske vill de vakna, tänker Gittan. Sen släpper Hjördis ut dagbarnen. Det går sakta när de hasar runt. Ska jag rita på er, ropar Hjördis till ungarna. Ja, det säger de. Vill du ha en kattunge på dig? Eller en helikopter? Gittan kan inte se någon kattunge. Det blev något blått ovanpå. Gittan ritar inte på dagbarnen, bara lite på sin egen tumnagel. Färdig, ropar Hjördis. Hon kastar pennorna och nu leker vi varmkorv. Jag har inte lekt det en enda gång, tänker Gittan. Hon undrar hur man gör. Det är en kabanos, säger Hjördis. Visst är det? Ja, säger barnhuvudet. Du kan vara ketchup, säger Hjördis och Gittan till Gittan. Så här, men hon vill inte titta på. Småvagnen sitter så bekvämt. Gittan värmer den med sina armar. Förresten, om ni tystar så börjar en teater, säger Hjördis. Det är nog en ovanlig teater, för de som vill bli rädda. Hjördis gör sina värsta ljud och fladdrar som en spöke. Ändå skriker inte dagbarnen. Skrik då, väser Hjördis. Ja, det säger de bara. Då tycker inte Hjördis att teatern är kul längre. De kan gå och lägga sig igen, säger de. Och bär den ena ungen mot sängen. Gittan lyfter upp den andra. Men när hon ska bära ungen råkar den ramla i golvet. Och nu skriker den jättehögt. Puma kommer rusande. Hon ser Gittan och dagbarnen och bulan i pannan. Vad har du gjort, ropar hon. Då känns det som is i Gittans kropp. Hon springer så fort hon kan ut från Hjördis. Upp för trapporna och ingen hink har hon. Gittans pappa undrar vad som har hänt. Fast det går inte att berätta. Aldrig någonsin går det. Och Bulans och Pumas röst om hinken som är borta. Och pappa ställer fram yoghurt och mackor. Men nu vill Gittan bara gömma bort sig. Det finns ett rum längst in där hon kan vara. Och hon går dit när hon måste tänka på något viktigt. Eller när hinken kommer bort. Hon tittar på sin lilla nagel och tänker på Pumas arga ögon. Och kanske blöder det på dagbarnet. Nu har hon suttit här hur länge som helst. Säkert 1000 minuter. Gittan ser sig omkring. Och där är hon inte ensam längre. Ibland blir det så. Det är några djur som brukar sitta där och hänga lite här och var. Du får tycka synd om dig om du vill, säger de. Du kan få vara i vår famn. Fast du vill inte Gittan. Hon vill vara själv. Vi kan tycka synd om dig.
och din hink, säger de. Du kan få räkna vårkna tår. Allt möjligt prövar de för att få gittan ska bli grann igen. Nu ska vi rulla oss runt på golvet. Det är väl lite roligt. Men hon vill ändå inte vara med. Du får kittla oss, säger djuren. Så skrattar vi, så blir du glad. Då vill hon det faktiskt. Sen får hon lust att bli kastad i luften. Och gittan är väldigt bra på det. Högre och högre vill de, ibland vill de att de ska ta emot, men mest vill de ramla i golvet. För de gillar att slå sig hårt. Och de ramlar ner i stöveln fast den letar gittan fram. Då ringer det på ytterdörren. Gittan hör pappa prata och hon hör en annan röst. Jag kan stanna här bakom, tänker hon. Så öppnas dörren in gittan. Hallå gittan, säger pappa. Det är några här som vill säga hej. Och så står de bara där. Puma har Hinke med sig. Vill du komma ner till oss och äta glass? Frågar Puma. Sen kan jag rita vad som helst på din arm. Gittan vill ha en likadan orm som Puma. Slut.